interesting. Bra. Okej, nu vill jag bara, nu kommer ni varje gång, så kommer ni, när ni fått bollen, så kommer ni i det här läget. Okej? Jag vet inte hur ni vill göra, men ni kan göra, bara hålla upp handen eller någonting så han ser. Ni gör samma sak. Han spelar bollen, du kommer mot mitten, men han har gjort så innan så att han kan, du går brett naturligtvis med bollen, så att han kan komma lite längre, så att ni också har det här, så att ni inte alltid kommer i samma linje. Okej? Okay. Bra. Kör. Tempo. Nu spelar ni precis vardarspel. Bra, släpp bollen nu. Bra. Bra att släppa bollen. Släpp. Lugn. Och så tempo. Byt försvarsspelare. Tre nya försvarsspelare. Så nu vill jag starta tempoväxling på vänster nio. Vi gör samma sak. Du öppnar upp. Jag öppnar upp. Du får bollen. En lång båge. Ge mig tid så jag kan komma upp. Och så får jag, och så tempoväxlar jag på vänster nio istället. Okej? Okay? Sen är det fritt efter det. Håll i bollen lite igenom. Tid i mitten. Gå brett. Det är viktigt när ni får bollen i första passningen från mitten när ni har dratt isär, att ni inte bara står så här och passar bollen, utan att ni går. Ni har markeringen här. Dra isär honom. Kom hit. Dra isär honom. Ha djup. Nu har vi yta. Nu har vi gett tid och yta på andra sidan. Och där startar vi tempoväxlingen. Och där är det fritt med växlar, bakom checkar och allt vad ni vill. Japp. Gå in om du vill direkt. Djup och yta. Om de inte går in så går ni in direkt i luckan. Där har vi lucka. Gå in. Det är bra. Glöm inte första luckan. Nu bryr de sig om nu. Du passar med bollen här. Han står still. Du, titta vad ni kan göra. Ni måste sticka in näsan här. Om inte han går och stänger igen så måste ni attackera direkt. Alltid var luckan in. Japp. Rör upp fötterna. Och så kör. Håll bredden. Lugnt. Och så tempoväxeln. Om ni är ensamma, kom upp lite. Jag vill att ni har en högre djup. Kom upp lite i försvaret. Ni får jobba i fötterna. Börja jobba. Runt, jobba. Ta med bollen. Upp. Bra. Vad vi pratade om på videon, precis. Ta ner honom innanför. Gå in. Så här. Nu blir jag snart så här, som mitt nya. Gå in. Med bollen alltså. Spela med bollen.
Ni måste in här, annars kommer vi aldrig kunna locka dit någon sån. Vi kan inte bara spela för spelandes skull, utan är det en lucka så bryr mig inte om. Då har ni tempoväxling direkt. Ja, några till. Bra. Kom runt. Och så tempoväxla. Släpp. Ja. Andra sidan också, så att den högernia kommer in i banan. Så har vi en... Gå in. Kom upp, jobba fötterna. Mm. Höger. Foten innanför, locka. Över. Gå brett. Kom hit, tillbaka. Jag vill att en högerhänt fortfarande båda hållen spela, kom, jag går in här, kom hit, spela över. Du måste ge mig mer tid. Vi är fortfarande här bara. Om jag spelar honom där nu, eftersom jag vill, det jag sagt det jag visar, eftersom jag vill starta tempoväxling där, då måste jag röra mig hit. Annars går jag in. Nu öppnar jag upp för honom. Och då kan han spela där. Han tempoväxlar. Högerhänt. Jag vet inte, du går man. Högerhänt. Jag är vänsterhänt. Jag går bakom ryggen. Går in i luckan. Jag går bakom ryggen. Du är där. Det tempoväxlar igen. Hela vägen. Och det är det spelet jag är ute efter. Japp. Kör höger igen. Och så kör. Bra. Mycket bra. Ni ser att även om vi säger att de ska gå brett och att de ska satsa in, så ändå nästan varje gång går de tillbaka till en utgångsposition som är mot mitten. Och det är rätt intressant. Alltid innanför, alltid attackera. När man har släppt bollen så tittar ingen försvarsspelare på det, precis som han gjorde nu. När man släpper bollen, som vi pratade om där uppe, när jag släpper bollen, så tittar han bort redan direkt. Den här tempoväxlingen här som jag har efter jag har släppt bollen, det är den vi försöker utnyttja också. Så jag rör mig direkt efteråt. Jag kan få tillbaka den och allt som möjligt. Så nu gör vi samma sak. När vi har kört mitt nio eller vänsterbacken och startat tempoväxlingen. Vi har kört att man släpper tillbaka. Nu startar vi direkt. Så vi gör samma sak. Går in. Går in. Nu startar du. Du får gå mycket högre upp eftersom han är ensam. Nu startar du direkt tempoväxlingen. Och du kommer bara med. Och så har du startat. Du går man eller skjuter eller vad som helst. Så nu startar vi direkt på första passningen. Japp. Det är bra. Båda hållen. Starta. Det är lite svårare, men det är därför vi vet om det. Det vet inte de om. Så att du tar det djup. När du startar och gör en fint pass och bara kör. Och så kör. Starta. Ytterligare starta på första passningen.
Kom upp. Kom upp. Kom upp. Och så kör. Bra. Upp, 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 upp och starta. Det är bra. Starta inte när du fått bollen. Starta innan. Kom i fart innan. Starta inte när du fått bollen. Försvarsspelare. Ja, så tar vi två försvarsspelare till. Jag behöver kantspelare också nu. Kantspelare. Ni kan byta försvar också, ja. Vi ska spela 5 mot 5 med samma rörelse. Jag vill att mittnian säger 1, 2 eller 3. 1, det är när vänsterbacken startar tempoväxlingen. 2 är då när vänsterbacken kommer in och spelar tillbaka och vänster, alltså mittnian startar trycket. Och 3 är direkt satsning. Och efteråt är det fritt. Så när man spelar 5 mot 5 så är det verkligen viktigt nu att kantspelaren, att ni engagerar dem också ibland för att öppna upp. Öppna upp. När jag släpper bollen ska ni alltid vara i rörelse. Så ni får aldrig stå still när jag släpper bollen. Rörelse. Vi har sagt 1. Och så vill jag gå här. Och så 2 stycken val. Det går, händer ingenting. Du har honom. Du har honom. Gå ut, spela kant. Här har jag ett val. Tempoväxling med passning. Eller stopp. Titta. Gå brett. Ny position. Och tempoväxlingen. Så att ni leker. Försök att leka med farten när ni spelar. Okej? Okay?